Måste vi ta ett tag. Han är på 50 nu, han slår ner på 70. Ge dig. Ja, Mogge står och rillar på en förmodligen ganska stor tjej. Hoppas det i alla fall. Hans pen tide cutter går. Oj. Ja, det ser ut att vara tungt. Jag tror att några har gått ihop. Bara säga. Det är något att driva. Ja. Jag tror att våra linor har gått ihop. Att tjejerna har gått ihop det här. Kan det vara verkligen så här? Det är en lång kort som ligger här. 15 meter kvar. En sån. Helt okej. Pigg som aldrig förr.